pom. Crazy? Crazy? Everybody crazy. Crazy?
crazy? Vad tycker du om Malmö? Ja, jag tycker Malmö är en ganska bra stad. Själv bor jag inte i Malmö utan utanför. Men Malmö är rätt så bra stad tycker jag. De har det man behöver. Vad har du tänkt för att ha planer för sommaren? Ja, jag söker lite jobb och sådana grejer. För att ja, hitta något att göra, tjäna lite pengar på sommaren. Vad tycker du om Malmö? Malmö är fin stad, det är mosaik. Alltså. Det finns alla, från alla länder. Alltså. Det är sån blandad kultur. Jag tycker det är jättefin stad. Jag trivs bra. Jag har levt i hela mitt liv i Malmö. Bra. Vad ska du göra på sommaren då? Jag kommer hälften med jobbet och så resa bort några veckor kanske. Vad tycker du om Malmö? Jag tycker jättemycket om Malmö faktiskt. Trots att det är lite problem här och där så är det en charmig stad. Ja. Vad tycker du om Malmö då? Jag tycker om det. Det är svårt att göra något annat. Det är skönt med lite mångfald och roliga människor överallt. Vad har du för planer inför sommaren då? Vi har stora planer. Alltså, jag tänker vara med på Malmö Arena. Vi kommer att samlas väldigt mycket människor där i sommar. Kanske 8-10 tusen. Och det är Jehovas vittnens stora sammankomst. Vi hade det förra året också. Men sen ska jag förstås cykla och bada och ha det skönt här. Vad har du för planer inför sommaren då? Samma som henne. Och just det här att kunna vara ute liksom och ta det lugnt och få lite insupa lite natur och lite sol och sådär. Det ska bli skönt. Vad tycker du om Malmö? Ja, det är väl en trevlig stad. Jag har inga problem med den. Det finns mycket man kan göra så jag tycker det är rätt trevligt. Vad har du för planer inför sommaren? Jag håller just nu på att söka sommarjobb. Jag var på jobbintervju innan idag men jag får se hur det blir. Annars ska jag väl fortsätta söka helt enkelt. Vad tycker du om Malmö? Malmö är bäst. Vi älskar att vara här. Man känner många. Det är kul att hänga. Man är... Jag vet inte, Malmö är bäst. Okej, okay. Vad tycker du om Malmö då? Man känner många, det finns mycket att göra. Det finns ju allting, det finns shoppingcenter, skolor, allting. Det är bäst. Gemenskapen här i Malmö är bäst. Okej. Okay. Vad har ni för planer på sommaren då? Inget, softa vid stranden, vara med vänner, hänga, kanske åka utomlands med familjen. Och jag ska sommarjobba första månaden på min pappas jobb. Tjäna mycket cash. Sen ska jag utomlands. Boom.